hos lagen och hur tabellen börjar ta form lite mer här. När vi har Landskrona i vitt och svart. Ja, får se hur andra halvleken gestaltar sig här. Hade vi lite problem med tekniken tyvärr, så fick inte höra Billy Magnussons. Stolpen, och det är mycket nära, men de får inte dit bollen. Ja, det är oerhört nära, det är Savolainen som finns där. Fortsätter. Här kommer de på bred front, och här är Strid, och det är oerhört nära för Jesper Strid. Men han träffar utsidan av Son. Branne Falk. Job finns där. Boba Job, ska han få möjligheten? Inte något dåligt försök av Boba Job. Kadura med räddningen där ut till en 14:e. Trycks undan av Savolainen. Ja, det blir en mållös kväll i Borås.